Hej och välkommen till gastronomiska samtal. Vi är här på Smaka på Stockholm. Och ni vet ju att jag är lite nyfiken utav mig, och nu har jag träffat en man här i Vimlet som heter Johan Jörgensen. Hej Hans. Tack. Och du, Johan, du har ju gett Foodtech ett ansikte. Ett vackert ansikte. Ja, det är självklart annars. Någon form av ansikte. Men berätta, vad är Foodtech? Ja, men Foodtech, det är lite intressant. Jag har ju själv en lång bakgrund i techsektorn, och för ett antal år sedan fick jag någon form av, vad ska man kalla det, för personlig kris. För att jag tyckte allt jag såg omkring mig i techsektorn var skit. Det var så här, en till datingapp, ett till mobilt kasino och ett till vad det nu må vara för någonting. Så jag började titta på vad ligger frontlinjen någonstans, och upptäckte att matsektorn, denna sjukt stora, planetens största ekonomiska system, är fullständigt orört så här långt vad det gäller tech och innovation. Och det där blir ju extra intressant när man tänker på hur illa ställt det med matsystemet egentligen. Alltså, nu är vi på en fantastisk matfestival här, och du vet, omgiven av Sveriges skickligaste mathantverkare, Sveriges skickligaste kockar och krögare, fantastiskt intresserad publik. Men det är ju inte så här matsystemet ser ut. Det är ju ett fult skitigt system som får olja och så här, medicinsektorn, och ser ganska snygg ut, va? Maten är egentligen den nya tobaken. Den är hanterad i alla fall på det sättet. Om vi inte hanterar maten rätt. Mat hanterat rätt är ju fantastiskt. Mat hanterat fel, det är förfärligt. Och när man då ser det här matsystemet som släpper ut ungefär 30% av alla växthusgaser, gör alla människor tjocka och dumma, och ser att techsystemet kan komma in som en förändringsagent och börja ställa det här till rätta igen. Inte minst genom att ge oss bättre förutsättningar för att förstå maten som ligger framför oss på tallriken. Varifrån den kommer, vad den innehåller, vad den gör med oss. Och vad den har gjort med alla människorna från jorden hela vägen fram till det här bordet jag sitter med framför mig. Kan jag bara se det, kan jag bara förstå det, kan jag koppla igen till maten på det sätt som vi en gång i tiden var kopplade till maten allihopa. Kan tech hjälpa till med det i en urbaniserad värld, då tror jag att vi har någonting på gång. När du började liksom rota det här med maten och började titta på tech-sidan, var du medveten om vilken enorm kraft det finns i maten, vilken impact den har på planetens framtid? Var du medveten om det, eller var det något du upptäckte? Ja, men så här, jag tror att vi alla är medvetna om matens betydelse för oss som människor, och vi vet att mat är en viktig fråga kulturellt eller ekonomiskt sådär. Men jag tror att det man upptäcker är ju, ja, kraften i maten är ett bra ord för det, och den missbrukade kraften i maten skulle man också kunna prata väldigt mycket om. Just nu så är det så här intressant att matsystemet ger maten dåligt rykte. När maten egentligen borde vara det som vi bryr oss mest om, och de som jobbar med mat borde vara fullständigt intresserade av att göra bra med maten istället för att göra dåligt med maten. Sebastian, som vi hade där alldeles nyss, pratade ju med kraft om det här och behovet av att vi engagerar oss i det här. Och det är så här väldigt uppfriskande. Vi behöver mer av den typen av personer som tar tag i matfrågan och för den framåt. Jag som är lite yrvaket, och det är väl du som har hjälpt mig att introducera mig i det här med food tech, så tycker jag att det blir väldigt snabbt tech och väldigt lite food. Ja. Är det en iakttagelse som jag har någon bäring, eller är det bara mina fördomar? Du har helt rätt. Det är ju så här. Och det är egentligen ganska naturligt. För pratar man om tech, så är det väldigt mycket tech man pratar om. Och egentligen är det alla de här lagren av data och teknologi runt produkter. Att vi förstår den här plantan. Vad är det för en plant? Varifrån kommer den? Hur vet vi hur den har växt upp och vad den producerar och genererat loss? Alltså, om vi inte har informationen runt det här, då är det otroligt svårt för en av oss som är själv då, att förstå det. Du förstår ju precis det här, Hans, för du är ju agronom och du har levt hela ditt liv i den kvalitativa matsektorn. Men för oss andra dammis där ute, hur ska vi ha en chans? Vi är inskyfflade i städer, och fler och fler flyttar in till städerna, kopplar oss längre och längre bort från maten. Hur ska vi ha en chans att förstå maten om inte vi får hjälp? Hur ska ni få hjälp då? Ja, men vi får hjälp exempelvis av data att förstå var den här maten kommer ifrån som vi har på tallriken. Har den producerat med schyssta arbetsvillkor? Är det låga eller höga CO2-utsläpp? Har djuren haft det bra när de växte upp? Så här, vad är det för näring i den? Och framförallt, vad kommer den här maten att göra för mig när jag stoppar den i min kropp? Sverige som foodtech-land,
Hur ser utvecklingen? Ja, ser jättebra ut. Jag tycker det är väldigt roligt med techsektorn och matsektorn. För när man pratar om foodtech och det som är framtiden inom matsystemet, så ser jag så här, för mig, det är nästan en så här matrix, att man ser någonting som inte har hänt än. Men man kan se det hända. Och då har du ett par stycken komponenter som är väldigt viktiga för att vi ska kunna ta oss in i den nya matframtiden om du vill. Och det är ju att man är hälsoinriktad, man är hållbarhetstokig, man måste gilla matkvalitet, det är ju så här, det är självklara saker. Men sen ska man också vara väldigt medveten om att det krävs mycket tech och innovation, och det är ingenting som matsektorn ägnar sig åt idag. Och så måste man ha en förändringsvillig befolkning. Och här är faktiskt Sverige i absolut världsklasstopp. Vi är väldigt duktiga på att förändra oss när vi ser nya saker. Både att testa saker, men också att om vi förstår det här med hållbarhet exempelvis i det här landet. Vi har lärt oss det. Och så tycker vi att nej, men det är rätt med hållbarhet. Då ska vi göra det. På samma sätt så kommer vi förstå vad som är rätt med maten. Och då kommer vi att göra rätt, hoppas jag i alla fall. Det finns en väldigt stark urban impuls i foodtech. Det här är ett hot mot landsbygden och landsbygdens möjligheter att få utvecklas på jämlikt med staden. Om man får jag tycker det är en väldigt, väldigt bra fråga. Man pratar ju väldigt mycket om det som heter urban farming på engelska, eller urban matproduktion då i städer. Där man med hjälp av mycket högteknologi kan producera ganska intressant mat faktiskt. Det måste jag ändå säga. Som vi vet väldigt, väldigt väl någonting om. Jag kan ju tycka så att mycket av landsbygden är fast i en ganska konstig matproduktion. Storskalig produktion av monokulturer. Man bara hyvlar av jättestora fält med skördetröska och så skickar man in det i någon industriell produktion någonstans. Men det är inte riktigt den typen av mat som vi vill ha. Så jag tycker att landsbygden har gått snett. Om landsbygden förstår hur den skulle kunna ta betalt för bra kvalitativ mat i städer, ja, då skulle den må bättre. De skulle tjäna mer pengar på landsbygden och stadsborna skulle få bättre mat. Men däremellan så ligger ett stort system som är problematiskt. Som egentligen skär emellan på ett förfärligt sätt, för att det trycker ner bönderna i skorna vad gäller pris och kvalitet. Och på andra änden, oss som konsumenter, så trycker de ner saker i halsen på som vi egentligen inte alls borde äta. Det systemet måste förändras, och där tror jag att tech kan ge synlighet åt en del av de här problemen. Det första positiva du tror eller tycker att konsumenten ska få uppleva där man känner att foodtech har bidragit? Spårbarhet. Vi kommer att veta mer om maten, varifrån den kommer och hur den har producerats. Det tror jag är en sån här grundsak. Idag så här, när vi sitter och läser på innehållsförteckningar, lite grann vad de innehåller. Men det är en sån mikroskopisk del av hela den här berättelsen som vi måste få i oss. Tack Johan. Det här Tack är spännande. Jag ser fram emot fortsatt samtal. Det gör jag också. Tack.